En elektrisk tandborste är ingenting att skratta åt. En elektrisk tandborste är samhällstillvänd. Vänd ut mot samhället. 12 kärnreaktorer kommer under 80-talet att ge oss ett betydande elöverskott. Men kan elektricitet lagras? Nej. Därför måste vi solidariskt ställa upp för att göra av med all elström vi förmår. Det blir inte lätt, men vi svenskar har klarat värre påfrestningar förr. Idéerna har mycket riktigt redan börjat strömma in till oss på Institutet för konsumentpropaganda. Våra bevingade vänner kan vi hjälpa genom att ha spisplattorna och köksfläkten påslagna dygnet runt. Det tackar kråkorna för. Och med hjälp av ugnen och torkhuven kan man lätt hålla farmor varm i båda ändarna. Elektrisk curling har avgjorda fördelar. Och här ska vi se hur man kan få flaggan att vaja på farmors födelsedag, även om det råkar vara kavlugnt. Alla sådana här verksamheter bör man helst utföra nattetid. Mellan klockan 11 och 6, då är som bekant tillgången på elektrisk ström är fullständigt enorm.